Ja, välkommen. Vi har ju hållit på med vårt spel här och vi har kommit så här långt. Vi har ju gravitation, har vi. Och vi har allt möjligt. Men vi har animation av sprites tänkte jag ta upp här lite grann. Början av det åtminstone. Vad man behöver då är ju att man behöver flera olika frames av en sprite. Jag har lagt upp här på mitt Google Drive-konto finns det Flame Man. Länken finns här uppe. Här. Och jag lägger ner en som en länk där nere under filmen sen. Så ni behöver inte kopiera där. Och där finns Flame Man. Och om ni tankar hem den och lägger in den som vanligt här under i content-mappen, add existing item Flame Man add. Så, add. Då har vi Flame Man där. Och tittar vi lite på Flame Man. Ser ut så här då. Ser här. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken rutor. Och vi ser här animationerna. Det som är viktigt när man ritar sånt här är, det här är inte från internet, men om ni skulle vilja rita själva, är att de här rutorna är lika breda. Så att säga. Så att bredden måste vara exakt samma, för annars när man sen ska animera det här så blir det väldigt olika. Vi ser här att den är 352x47 pixlar. Vi återkommer till det. Vi går tillbaks här till vår kod. Då har vi den. Vi ska förstå det här på en gång så att vi ser någonting. Och vad vi ska göra nu, högst upp i vår kod efter game 1 där och innan den här game 1-metoden, så ska vi ha lite saker för animera sprite, skriver jag här. Så, animera sprite. Och vi behöver till exempel en textur då för den där. Textur 2D. Jag kallar den för Flame Texture. Så. Och så ska vi givetvis ha ett semikolon där. Så. Och vi ska också ha position. Det är vi vana från förr, vektor 2. Flame position är lika med att placera den på x är 100 och y är 100. Sådär. Sen kommer lite nya saker här. Här ska vi ha antalet frames. Man kan tänka det som en film. Att varje ruta i en film är en frame. Då. Och då ska vi ha int. Och det vi hade här, number of frames. Här. Om man tittar på hur många hade vi då, om vi går tillbaka till den här. Då har vi, ser det, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 stycken frames har vi. Okej, okay. Då har vi 8. Så har man något annan bild så då med annat antal, så det där med att ha något annat där då. Sen har vi vilken ruta. Frame visas just nu. Och den då får heta int active frame. Och det får vara den första. Den första rutan. Så att den första blir ju den här. Den är den första rutan. Så 0, 1, 2, 3. Det börjar alltid med 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så den sista är rutan nummer 7. Första rutan är nummer 0. Oj, 0 ska jag säga. Så. Då har vi de sakerna. Vad vi gör nu är att vi går till load content. Och här, precis som vi gjort med alla andra texturer, ska se, där slutar det. Så laddar vi in den här då. Den nya här, då är det ju flame texture, det är lika med content punkt load större mindre än texture 2D större än och parentes, och sen är det här namnet då, flame här, flame man. Så, se, tror vi. Och så utan filändelse som vanligt.
och semikolon. Då laddar vi in den där i load content. Sen går vi till draw. Draw, här ritar vi ut alla saker. Vi ritar ut Pac-Man, Ghost. Här, marken. Efter marken här så ska vi rita ut rätt ruta av Flame Man. Och för att vi ska rita ut rätt ruta av Flame Man så ska vi nu göra en rektangel. Rectangle. Och så är det för Flame Rec. Flame Rec är lika med New Rectangle. Och här gäller det då att få fram rätt saker. Jag tar en ny rad så att allting ryms. New Rectangle, och det vi ska göra här är att vi ska ha Active Frame gånger parentes Flame Texture punkt width, hur bred den är, delat med Number of Frames. Sådär. Parentes. Komma. 0. Komma. Jag tar en ny rad här igen. Flame texture. Komma. Width. Delat med. Number of frames. Komma flame texture height. Så där. Nu ska vi se. Active frame, vilken som vi håller på med just nu, gånger bredden på hela texturen. Så det är hela texturen det där, delat med hur många bildrutor det finns. Sen är det det var x då och sen y 0. Och sen på X igen, på bredden, så blir det hur bred texturen är och hur många det är igen. Och sen är det hela texturens bredd. Där har vi själva rutan. Sen ritar vi ut själva den där då. Då är det som vanligt, sprite batch.draw. Och så parentes, flame texture, komma flame position, nej förlåt, jo det visste du, flame position komma, och nu blir det lite annorlunda, så nu litar vi bara ut rektangeln här, flame rec komma, och sen vill vi inte ha missfärgat, så vi tar color point white, sådär parentes, semikolon. Så det som är annorlunda här då är att vi ritar ut bara en liten del, flame rec, vi ritar ut bara en liten del av hela texturen, så vi ritar inte upp hela den här, utan i vårt fall nu kommer vi bara rita upp den här första lilla rektangeln här. Det baseras på hur många number of frames som vi har. Så om jag kör det här nu, så. Så ser ni här uppe att det är bara ovanför Pac-Man där och under poäng 0. Så ser ni att det är bara den första bildrutan som visas upp. Men det är fortfarande ingen animation, det händer ju inte så förfärligt mycket. Så det ska vi fixa till nu. Om vi går högst upp igen, där vi har alla våra variabler. Här har vi dem. De sista vi gjorde var ju den här, Active Frame. Så nu ska vi lägga till för att animera med Game Time. Game Time, om du kommer ihåg, det var ju det som håller koll på hur länge spelet har varit igång. Så vi behöver lite grann här, och de här grejerna behöver vara double. Och det här är frame elapsed 0 och double frame delay är lika med 0.2. Och det här då betyder att det är 0.2 sekunder mellan bildrutorna. Så vill man ändra, så vill man att det går fortare eller långsammare där, så ändrar man bara frame delay.
Och double total time lika med 0.0 och double lapse time är lika med 0.0. Håller koll på lite grann hur länge det här spelet har varit och hur lång tid det har gått mellan man senast bytte frames. Så de sakerna behöver vi högst upp. Nu behöver vi gå till update. Jag går längst ner bara för att i princip spelar ingen roll just nu, för vi ska ju bara lägga in den här. Så att här då, längst ner, animering av Flame Man. Här har vi. Och det som händer där då har att vi har först elapsed time är lika med, och då hämtar vi den här game time som finns på. Sen kan stava också game time. Så, vi hämtar den som håller koll på hur länge spelet har varit. Elapsed game time punkt total seconds. Så där. Och lägger till tiden i tiden som gått, och det lägger vi till i total time plus lika med elapsed time. Så den där total time håller koll på den fullständiga tiden som har gått. Och sen har vi öka tiden som används för att avgöra om man ska hoppa till nästa frame. Jag blandar lite svenska och engelska här, men som ni förstår, bildruta av framing. Så det blir frame elapsed plus lika med elapsed time. Så. Och sista då, if frame elapsed är större eller lika med frame delay. Här kollar vi då om vår tid mellan, så vi hade 0,2 sekunder va, om den har gått ut, eller gått ut, om det är 0,2 sekunder som har gått, då ska active frame bli lika med, om det blir en sån här parentes, active frame plus 1 och sen procent number of frames. Vad är det här då? Jo, active frame, det är 0 va, och så plus 1 och sen procent number of frames betyder att den håller koll på hur många frames har vi. 8. Så om vi har 8 stycken, så när vi kommer till det så börjar de från 0 igen, och så att det blir 0 och så lägger vi på 1, hur många vi har och så vidare och så vidare. Så att när vi kommer till 8 så börjar vi få 0 igen. Det betyder procent number of frames. Det betyder inte att det är procent som i matematik, utan det är antalet number of frames. Så den går runt, går runt, går runt och går runt. När den kommer upp till den sista framen så börjar den från början igen. Och nollställ tiden. Så då blir det frame elapsed lika med 0 och så börjar den räkna om igen. Så det var allt vi behövde sådär i update. Och nu trycker jag här. Så ser vi här uppe att den animerar alla de där 8 rutorna. Jag springer höger och vänster. Så det är i princip, det är alla de här 8 rutorna som den går runt, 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 runt hela tiden. Och så.
Så att det är en bra början. Då har vi i alla fall en animering här uppe, den där figuren där.